En till misfire? Nej, det var nog politiska kommissarien som avrättade honom. Så är det klart. Vi bör fortfarande en skytt till fordonet. Den ska ta den när han kommer tillbaka. Annars ska jag sätta mig och göra det. Okay, det är bättre om du gör det, Pelle. Du har ju skräp. Eller jag är bättre vapen. Ja, jag tänker också. Jag är så otroligt inte pepp på att sitta och skjuta i en kanon. Men det kan jag. Absolut. Men du får inte göra hela. Nej, jag förstår det. Är det klart jag gör det? Under rull? Ja, men det är klart jag gör det under rull. Jag rippar upp det på 46. Jag försöker också sätta upp en stream. Spela, eller så hänvisar bara dina viewers till min stream. Bra. Fast jag tror mina är lite bättre än dina. Jag har inga viewers. Lite högre krav. Jag har inga viewers. För de här två, ni tar täten. Eller hur? Frågas kom. Varför händer inget här? Klart ut. Då så, några frågor innan vi åker ut. Nej. Inte från mig i alla fall. Bra. Romeo 1 kommer ta täten. Hugo följer efter dem bara vid en viss distans. Vi kommer gå och åka upp mot markering, Bravo Dismount, eller Alpha Dismount. Först åker vi mot Bravo och sen åker vi upp mot Romeo Fab 1. Och för de som inte vet, GPS höger kontroll och M uppe GPS på er vänster sida. Ja. Jävlar vad cool de ser ut i andra, eller på andra bilder. Vi riskar nu jävlar. Vodkan ska fram. Det ska kännas bara det de polska chaufförerna kan bara. Samtliga Romeo från Romeo 2, vi är framryckligt beredda. Klar slut. Följ efter dem lite grann. De framför oss. Ja, de är Romeo 1. De är vid samma bil som oss. Ja, följ efter dem. Samma. Jag fattar att vi bakom er. Fy fan. Ja. Ja. Kolla, vi har på en typ. Nu är ni inte fixade. Det var det. Ja, jag har PKM. Vi snackade om det tidigare. Det är bättre att Pelle tar det. Jaha, Pelle. Men vi kan inte göra det nu eftersom vi rullar. Ja, vi kan. Okej. Okay. Jag kunde göra det där. Sorry, vad sa ni? Jag var på toa. Nej, du har suttit här hela tiden. Ja. Immersion. Du kissar från BDN. Men jag kissar väl ut här rakt av. Ja, exakt. Ursäkta, jag var upptagen med att lyssna på urinet. Så jag hörde inte vad du sa. Så du inte träffa BDN. Vad sa du? Du lyssnar så du inte träffade BDN. Ja, eller hur? Jag menar, ja. Skulle jag in och skjuta i den här, eller? Ja, men nu är det löst. Aj, fan ont. Jag har ju ingen skitstock. Du reed på skit. Nej. Nej, jag är... Då hoppar vi in så fort vi... vi ska sitta av här. Ja, vi ska ta av. Avsättning samling upp. Jag vill se här.